Nu ska vi ta och kika på hur vi gör en basic router configuration. Så det vi ska göra är en grundläggande router konfiguration och så ska vi säkra upp den här router konfigurationen en liten aning. Här har vi topologin framför oss och det jag har gjort hittills är att jag har satt interfaceadresser på de här. Utöver interfaceadresserna så är det inte så mycket gjort, så det ska vi ta och göra nu. Om vi tittar lite grann på topologin här så har vi då en router i mitten R2 längst upp. Och den har då två stycken serieinterface. De är båda satta att vara DCE-ändar för övrigt. Vi har R1 och R3 som de kopplar till. Och allt det här ryms inom ett 10.0.0.0-nät respektive ett 10.0.0.4-nät. Båda två de är 30-nät för att spara lite adresser. Under router 1 och 3 har vi två stycken PCs och de här PCerna är kopplade på vanliga fast Ethernet. De har fått adresser på 192.168.1-nätet respektive 192.168.2-nätet. Men om vi nu ska ta och börja och grundkonfigurera de här så tar vi och börjar med router 1 och sätter ett enable secret lösenord. Enable och enable secret lösenordet kan bli Cisco. Inte ett så hemskt säkert lösenord, men det vet ni om. Vi vill använda oss av service password encryption på det här därför att det gör så att lösenord vi skriver in inte kommer att landa i klartext. Utöver det här då så vill jag använda mig av en liten säkrare variant av inloggning. Så det jag vill använda mig av är så kallad AAA. AAA står för Authentication, Authorization och Accounting. Och för att slå på stödet för AAA så börjar jag säga AAA New Model. Och därefter så säger jag AAA Authentication. Och därefter så säger jag att det är för login som jag ska hantera. Och loginen mot det här ska ske mot någonting som är ett namn, nämligen vår lokala databas. Och den här lokala databasen är just av typen local. På det sättet så har jag nu skapat mig en regel som säger det att login ska ske mot den lokala databasen och den lokala databasen har vi gett namnet LocalDB. För att då slå på det här går jag in på konsolen och på konsolen säger jag login authentication LocalDB. På det sättet så kopplar jag den här line console loginen till det här namnet som är då LocalDB. LocalDB innebär att jag kör AAA-autentisering mot den lokala databasen. Utöver det här så vill jag lägga på en exec timeout, det vill säga att om man inte har varit aktiv under den här sessionen på 5 minuter så kommer autentiseringen att försvinna helt enkelt. Jag vill göra samma sak på mina VTI-er, så jag skriver line VTI04 för att ta mig till mina VTI-er. Och även på VTI-erna så tar jag och skriver login authentication local DB. På det sättet så gör jag samma sak, att även på VTI-erna, det vill säga för SSH-accessens skull, så kan man då autentisera sig via den här AAA-autentiseraren. Även på VTI:erna sätter jag på en exec timeout så att vi får samma inaktivitetstimer på de där. Efter det så vill jag säkra upp det ytterligare. Jag säger login block for 300 attempt 2 within 120. Det den raden säger att för all form av login, oavsett om det är konsollogin eller om det är SSH-login, så om man har skrivit 2 stycken felaktiga försök inom 120 sekunder, blir man blockad i 300 sekunder.
har vi skrivit fel lösenord två gånger inom 2 minuters intervall, så blir vi då blockade i 300 sekunder. Dessutom skulle jag vilja ha en loggmeddelande om det här. Så det jag gör är att jag skriver security authentication. Security authentication. Security authentication failure rate 2 log. På en riktig router så skulle jag skrivit det här kommandot, därför att det hade gjort att om man hade skrivit 2 stycken felaktiga försök skickas ett loggmeddelande på det här. Eftersom jag just nu sitter i Packet Tracern så kan dessvärre inte Packet Tracern det här kommandot, så ni får komma ihåg att man kan skriva så på en riktig router, men dessvärre inte i Packet Tracern. Nästa sak som jag vill göra är en banner, så jag säger banner message of the day. Och bannern som man skriver ska ju rymmas inom 2 stycken tecken. Jag brukar använda den här taggen för tecken, och vi skriver väl en authorized access only för att få en text på det där. Så, nu har vi nu gjort grundkonfigurationen på det här. Vi kan fortfarande inte pinga någonstans för vi har ingen routing på. Men grundkonfigurationen i alla fall är ungefär som den ska vara. Nu kommer jag göra som så att jag, utan att ni ser det, kopierar all konfiguration som jag har skrivit och pastar in på router 2 och router 3 i det här diagrammet. Det kommer att gå jättefort! Redan klart, så fort gick det. Nu har jag pastat in samma konf som jag har skrivit på R1, är nu inpastad på R2 och R3 också. Nästa sak som vi ska göra blir att slå på RIP. Vi ska använda oss av RIP i sin andra version, så dags att konfa RIP. Jag står på R1 just nu och det jag säger är router RIP. Jag berättar att jag vill använda mig av version 2. Eftersom det här ska vara en liten uppsäkrad version av konfiguration så säger jag passive interface default. Det gör det att alla interface kommer RIP att ses som passiva, såvida jag inte har sagt något annat. Jag vill nämligen inte att alla interface ska vara påslagna per default, så jag säger att alla interface är passiva, såvida man inte har sagt något annat. På router 1 så vill jag säga no passive interface, och nu vill jag då ange det interfacet där routing ska ske. Serial 000 på router 1 här uppe är ju den som vi ska använda för routing skull. Så det interfacet ska inte vara passivt. Ett icke-passivt interface är ett interface där vi lyssnar och skickar routing updates på. Interfacet som däremot går ner till våran PC, det kommer ju att förbli passivt, därför att på det interfacet vill vi definitivt inte ha någon information om routing. Efter detta är klart så behöver vi berätta vilka nätverk som vi har att leka med. 192.168.1-nätverket känner vi till, och vi känner dessutom till 10.000-nätet. Så nu har vi lagt på det där. Nu gör vi samma sak på de övriga routrarna. På router 2 så vill vi använda oss av router RIP i version 2. Därefter så säger vi passive interface default. Jag vill använda passiva interface för default. Och sen säger jag no passive interface serial 000. Och dessutom är serial 001 ett icke-passivt interface. Efter detta ska jag lägga till alla nätverk som jag kan. Jag kan 10.000-nätverket och jag skulle kunna säga 10.004-nätverket också, som är nätverket på den andra sidan. Det behövs ju inte, eftersom RIP är ett klassfullt protokoll så kommer den att ignorera det där. I router 3, även här vill jag slå på RIP i sin andra version. Jag säger att interface ska vara passiva. Dock så vill jag inte använda mitt seriella
interface som passivt interface. Och slutligen berätta vilka nätverk jag kan. Jag kan 10-nätverket och jag kan 192.168.2-nätverket. Sådär. Nu har vi slagit på routing. Och om vi till exempel tittar på router 2, show IP route, så har vi nu vägar till alla nätverk i nätet. Men det här skulle ju vara på ett säkert sätt, så för att få till det här lite säkrare så ska vi nu lägga på RIP-autentisering också. För att göra RIP-autentisering så behöver jag mig en så kallad keychain. Jag börjar med att i GlobalConf säga keychain. Och därefter ger jag ett namn på min keychain, RIPKey. Det här kommer inte att fungera i PacketRacern därför att PacketRacern kan inte det här med keychains. Så om vi trycker på Enter så blir det mycket riktigt felmeddelande. Det jag däremot hade velat göra är att just skriva keychain RIPKey. Därefter ange key 1 som namn på den här. Och efter key 1 skulle jag vilja berätta en key string som är till exempel RIP key 123. RIP key 123 blir då i sådana fall min hemliga nyckel. Och det jag vill göra är efter detta att berätta den här RIP key på samtliga 3 routrar för att ge den tillgång till våran nyckelring. Och efter det så skulle jag då slå på alla seriella interface och ge alla seriella interface möjligheten att använda den här RIP-nyckeln. Så på alla seriella interface som vi använder oss av, till exempel serial 000 i det här fallet, så vill jag säga IP RIP authentication och säga åt authentication att använda sig av MD5 för att hasha mina meddelanden som skickas. Och därefter IP RIP authentication key chain och berätta vilken keychain som vi använder oss av. Keychainen heter ju RIP key. Det var RIP key som vi skrev här uppe i den nyckelkedjan som vi använder oss av. Eftersom vi sitter på PacketRacer möts vi av dessa sköna felmeddelanden, så vi kan dessvärre inte testa RIP-autentisering just i PacketRacer. Det vi däremot kan göra är att kolla om vi har konnektivitet. Kan vi ifrån PC left pinga till PC right, så vet vi att trafiken kan flyta både till och tillbaka i detta nätverket. Så vi går till PC left vi är på nu, och vi skriver ping 192.168.2.10 som är IP-adressen som den högra PC:n i bilden har. Och som vi ser går pingen både dit och tillbaka, så än så länge fungerar allting. Vi hoppar tillbaka till vår router 1. Som standard dessvärre finns det massvis med tämligen onödiga tjänster som exekveras på en router. För att säkra upp en router behöver vi slå av dessa små tjänster. Det gör vi genom att säga no service. Och vad det gäller no service så är det ganska många tjänster som ska slås av. Vi behöver slå av pad-tjänsten. Vi behöver slå av fingertjänsten. Vi behöver slå av UDP small servers, TCP small servers och så vidare och så vidare. Det är väldigt många tjänster som körs på en sån här, och för att få en säker installation så behöver vi naturligtvis slå av alla dessa tjänster. Vi har nu säkrat upp den här routern, fast vi har gjort det på ett ganska manuellt manér. Jag tänkte vi tar och hoppar till router 2 och så testar vi den andra modellen. Den andra modellen att säkra upp en router är genom att skriva kommandot auto secure.
Autosecure är nämligen ett skript som jämför din konfiguration med hur en, låt oss säga, optimal konfiguration skulle kunna tänkas se ut. Den jämför konfigurationen mot hur den borde vara och frågar om den ska göra förändringar eller inte. Vi kör det där skriptet. Det första den frågar är den här routern kopplad till internet? Nej, det är den faktiskt inte, så vi svarar no på den frågan. Sen vill vi ha en banner i vanlig ordning. Så ger vi dessa två stycken tecken och däremellan skriver vi vår banner. This is a secure system. Get out now. Sådär. Sen ska vi välja att skriva in vårt secret-lösenord. Så det vi kan göra är väl att hitta på ett secret eller ett enable-lösenord. Vi säger Cisco 123 på den där och skriver in det en gång till för att visa att vi visste vad vi sysslade med. Vi ska ha ett enable-lösenord också. Låt oss säga samma enable-lösenord. Nej, den blir annorlunda. Cisco 1234 så får vi ett annat enable-lösenord på det där. Vi behöver en lokal användare. Låt oss säga att den heter Kalle Kunskap. Får vår användare heta. Och vi behöver ange lösenordet även där två gånger. Blocking period om man har försökt att attackera. Låt oss säga våra 300 som vanligt. Vi kanske tillåter 3 felaktiga försök inom 120 sekunder, det vill säga 2 minuter. Vill vi ha en SSO-server? Ja, det vill vi. Så vi svarar yes på den här frågan. Och hostnamet som vi vill använda oss av, låt oss säga R2. Domännamnet, jag brukar alltid använda nit.com, men naturligtvis applicerar man det som är lämpligast. Frågan kommer sen om vi vill använda oss av en Content-Based Access Control-server. Och låt oss säga nej på den här frågan för tillfället. Och sedan så får vi frågan om vi ska använda oss av TCP-intercept. TCP-intercept är ett sätt man kan använda sig av för att låta routern undersöka alla TCP-sektioner som går och utifrån den här informationen komma fram till huruvida det är så kallade synattacker på gång eller inte. Ja, jag vill använda mig av TCP-intercept. Efter detta är klart så har den då genererat en konfiguration. Vi kan nu titta igenom konfigurationen, se om vi tycker att det verkar bra, göra lite anteckningar om vad vi har hittat här i och om vi tycker att det ser bra ut så trycker vi bara på enter-knappen. Och den här informationen som då har genererats med hjälp av AutoSecure sparas undan i konfigurationsfilen vi har. Nu har vi en konfigurationsfil som troligen ser ganska bra ut, men vi tar en showrun för att titta på den. Den här konfigurationsfilen ser inte bara vacker ut, den ser otroligt vacker ut. Den här konfigurationsfilen ser så fin ut att det här vill jag spara för efterlevande att kunna titta på. För att göra det så skriver jag copy run start för att kopiera den här konfigurationen som vi kör för tillfället som startup config. Nu har jag en backup av den här konfigurationen på roten. Det är troligen det sista stället du vill ha en konfigurationsfil backupad på, vilket leder oss till nästa grej. PC left och PC right här i bilden är uppsatta som servrar och anledningen till detta är om vi tittar under config-tabben här. Under config-tabben så har vi en liten tjänst som heter syslog. Syslog var ju det vi slog på tidigare i exemplet här och vi ser att det har kommit information i våran syslog. Det vi ska titta på nu är TFTP. Jag har satt upp den här PC left som TFTP-server och det jag vill göra är naturligtvis att att backuppa min konfiguration till den här TFTP-servern. Så det jag gör är att jag skriver copy run till TFTP. Den frågar då vad har IP-adressen eller vad är det för IP-adress till den servern jag vill göra en backup till. Jag skriver in IP-adressen till datorn som så kör TFTP-server. 192.168.1.10 har den. Destinationsfilnamnet router 2 och sen så kan vi skriva in datumet när vi har gjort det här. Och sen .txt till exempel. En enter senare så har då våran konfigurationsfil som vi kör för tillfället kopierats över till TFTP-servern.
Om vi hoppar till TFTP-servern så kan vi då se en lista över filer som finns på TFTP-servern. Här ligger bland annat filen vi just kopierade. Det är på det här sättet ni alltid ska göra. Se alltid till att ha en TFTP-server någonstans och på den här TFTP-servern sparar ni alla konfigurationer. En konfigurationsbackup från en router, det rör sig bara om någon kilobyte, två, kanske tre. Så det här är väldigt liten textmassa vi pratar om. Så se till att varje gång ni gör en ändring, kopiera konfigurationen till en TFTP så att ni alltid har den där. När vi ändå är inne på kapitlet att backa upp saker och ting, så det är inte bara konfigurationsfilen ni vill backa upp. Troligen vill ni även backa upp även flashfilen som ni kör ert iOS på. Om vi tar en show flash så ser vi filerna som finns på vårt flashminne. Här ser vi till exempel vårat iOS. C2800NM och så vidare. Här har vi våran flashfil och våran binära fil som är vårt iOS. Även den här vill du naturligtvis köra en backup på till din TFTP-server. Att göra det är inte värre än att du skriver copy flash colon till TFTP. Den frågar därefter vad det är för namn som ligger på flashminnet. Så vi tar väl och kopierar den här texten och pastar in den som källnamnet. Trycker på enter. Och så frågar den därefter till vilken FTP-server ska det här backuppas. Vi skriver in adressen till vår TFTP. Och så frågar den slutligen vad vill vi ha för destinationsfilnamn. Och det där filnamnet ser bra ut så vi trycker bara på enter. Filen kopieras över till TFTP-servern och när det där är färdigt så har vi färska konfigurationsbackupper av både vår flashfil, vårt binära iOS och vår konfigurationsfil. Och med det till hand så kan vi då rädda oss själva ifrån vilken situation vi än kommer att landa i. Det där var det jag hade tänkt att gå igenom vad det gäller enkel säkring av en router och jag hoppas det var mycket lärorikt. Tack för mig!